Hej! Välj rätt stavlängd. Det ska du få reda på här, hur vi resonerar om detta. Är du en motionär och är en 80 lång så rekommenderar vi 30 cm ner, alltså 1,50. Inga konstigheter överhuvudtaget. Är du däremot en liten biten skidåkare som optimerar din skidåkning med bra teknik och bra stakteknik, så finns det en FIS-regel som man ska tänka sig och räkna efter. Då är det 83% av din kroppslängd. Alltså du tar din kroppslängd 1,80, lägger på 2 cm ungefär för skon, och så tar du det gången 0,83. Och där får du din stavlängd. Men då är det ditt mått du får är från stavspetsen längst ner och till där remmen går ut. Stavmärkena, där alla stavmärken mäter uppifrån här och ner till spets. Så att en 155, den är 155 här uppifrån och ner till spets. Alltså inte från spetsen till där remmen går ut, då är staven lite kortare. Så det måste ni ha koll på. När ni beställer stavar av oss och vi ska kapa dem, så beställer ni. Ska jag ha en 150 stav så beställer jag en 150, och då kommer ni att få en 150. Men skillnaden blir ju om man har det nya systemet som Swix Triac har. Då ni gör fortfarande samma sak. Ni beställer en 150. Ni kommer få en 150, fast det ser inte ut så. Ni kommer få en avkapad stav här uppe på handtaget. Den här staven är 155. Den här staven är 155. Men remmen går ut exakt på samma ställe. Tack för mig. Hej!